Jo, mina vänner, jag ska vara ärlig, jag stod mellan valet och kvalet i att filma när min frisyr ser ut så här eller inte. Alltså vänta tills jag har gått och catchat en fade eller bara köra så här som det är nu. Men vet du vad? Jag fucking skiter i. Ni ska få vara med på både mina uppgångar och mina nedgångar. Jag har varit tydlig med att säga flera gånger. Så då kommer ni få se mig se ut så här. Det här är alltså resultatet av att jag har tagit trimmen och bara iskallt med hjälp av Alvas typ ögonmått. Försökt skala av lite på huvudet. Det har blivit en riktig fucking katastrof. Till sist så skrev ett par barberare till mig så här: lyssna, du måste fucking göra någonting åt det där. Så det ska jag göra. Alltså jag behöver egentligen inte vara så jävla snygg för det här ändamålet. Nedsätter den här på titeln vad det är som ska hända. Imorgon så åker jag till... Jag höll på att säga motherfucking, men det känns inte bra. Så att jag kommer säga det helt enkelt som det är. Jag åker till Saudiarabien, det är Mecca, det är Medina. Jag ska göra någonting som heter Umra. Umra är liksom en helig resa som sägs förlåta ganska mycket synd. Det räknas liksom som 1 miljon böner ungefär eller någonting. Jag tror det är typ en bön där är som 10 000 böner här. Och Benim har ju ett par synder senaste tiden som behöver förlåtas. Känns det lite som i alla fall. Inte jättemycket, men lite grann. Har inte varit 100% världens bästa muslim. Så att nu är liksom mitt startskott till att verkligen komma in i den här auran. Den här muslimauran. Jag ber ju såklart varje dag sådär. Jag har inte tappat det. Men jag känner att det har liksom kommit igång för bara ett par veckor sedan. Förstår du? Eftersom ja, det har blivit lite festande och hit och dit. Och det matchar inte med den livsstilen som jag vill ha. Jag har lagt det bakom mig nu. Men i alla fall. Så jag känner att jag måste rensa min själ. Åka till Saudi. Träffa andra muslimer. Vi kommer åka med ett gäng. Jag tror vi kommer vara 6 stycken. Och jag är såklart sjukt fucking taggad på det här. Och ni kommer få följa med på det här hela vägen. Det kommer också bli riktigt kul. Och dokumentera. Det är lite speciellt. Alltså att filma där borta och sådär. Alltså egentligen ska resan gå ut på att sitta i typ en moské och liksom be hela tiden, gå hem, sova, sen du vet vakna 4 på morgonen, be. Alltså det kommer vara tufft, alltså det är 45-50 grader varmt där borta, det kommer inte vara någon lek. Det finns 2 grova orosmoment, och det ena är just hettan, det andra är att man typ måste köra, alltså det här kommer låta helt sjukt, men du måste typ köra mot folk för att nudda, du måste liksom gå fram och nudda profetens grav, tror jag att det är. Alltså det finns en svart sten, jag ska inte lägga händelserna i förväg, men jag har sett liksom YouTube-klipp där folk liksom vill gå fram och nudda den här, och alltså folk slåss för att nudda den här grejen. Alltså jag har sett kvinnor riva av varandra sjalarna, yeah! Alltså bara för att komma fram och toucha det här. Och jag skrev det i chatten, jag bara, lyssna, för jag vill gå fram och toucha den, jag måste nästan göra det. Så jag bara, grabbar, bara så ni vet, jag kommer gå och toucha stenen. De bara, ah, men det är bra, det är därför vi tog in det. För att du ska liksom rensa folket. Så den grejen kommer bli jävligt sjuk, alltså. Att du vet, ett striptag på en shuno eller någonting bara för att komma fram och göra det. En andra grej också, att väldigt många personer liksom, eller typ nästan alla som jag har sett, gråter när man kommer dit. Alltså det blir så automatiskt. Jag minns när jag liksom hittade Gud från andra första början. Så minns jag att jag också grät som fan. Alltså det gick liksom inte att stoppa det såhär. Och då blir jag orolig nu typ såhär. Tänk om jag inte gör det. Alltså förstår du? Då känns det, det skulle kännas konstigt om alla står runt och lipar. Och jag bara såhär. Du vet, det skulle kännas skitstelt. Så att, vad vi ska göra idag, jag ska gå och klippa med oss i förberedande syfte. Halvor här. Hejsan svejsan. Jag ska gå och klippa mig i förberedande syfte. Jag måste skala ner den här jävla fårullen. Mitt huvud ser ut som en fyrkant. Jag hatar det här. Så det ska vi göra. Vi kommer åka till Täby och lösa den grejen. Och sen, vad ska jag göra? Jag ska kanske träna idag. Jag har inte riktigt bestämt mig hur jag ska göra. Nu kommer halvan in. Jag kommer inte nudda. Vill nudda sitt sminkansikte mot mina tröjor. Som alltid liksom har en bronsfärgad fläck någonstans. På alla flagg för att hon alltid gör så. Kommer du sakta mig? Ja, det kommer jag göra. Det var det enda jag ville veta. Vi har hittat en taxi nu. Vi ska åka dit. Vi kommer ses där borta. Hej då. Okej, vi sitter nu i taxi. Vi är på väg till Täby centrum. Grejen är att det här ska göras i väldigt, väldigt specifika kläder. Alva har ju sett mig i de här en gång. Det är liksom en handduk och liksom en... Jag vet inte vad jag ska säga om överdelen. Ja, alltså det är typ som en... Ja, men exakt. Väldigt, väldigt speciell klädsel. Och det är ännu speciellare med det här är att du får inte ha några underkläder. Alltså under. Så att du är liksom... Allt hänger ut där under. Och det är ju väldigt, väldigt, väldigt ovanligt. Jag tror det var stelt att tappa det där. Ja, det jag tänkt på. Jag fick tips från en broder som sa att klipp en midjeväska som du kan liksom... Så att du kan med 100% säkerhet se till att den här underdelen inte faller av. Så att jag kommer klippa en, eller jag har redan köpt en midjeväska som ska vara liksom spänd runt min nedre del utav den här ihrammen. Så att ja, det här är, det är mycket, mycket saker som är spännande hela veckan. Det var så kul för du visste inte om det här. Och så sa jag bara, du får ta underkläder under morgonen.
Ja, nej, jag hade ingen aning. Det... Pappa, vad sa du? Det är en grej som är också knas är att grabbarna, alltså jag har ju sparat ut håret länge. Jag kommer fortsätta, även om jag ska klippa idag så kommer jag fortsätta spara ut håret. Grabbarna bara, ja just det, och sen så ska vi också, man måste raka av håret efter varje gång man har gjort humra. Jag bara, va? Och nu har jag liksom hittat någon källa som säger att det räcker med att klippa 3 stycken hårstrån bara. Men i chatten så sa jag det, så vi har en gruppchatt alla som ska åka, så jag bara, men jag kommer typ köra hårstrågrejen. Alla bara, men sluta din jävla färsking, fucking klipp av allt eller, alltså förstår du? Som att du aldrig har klippt av allt förut. Nej men jag, nu har jag ändå sparat, det här är den jobbiga delen i att spara. Alltså du vet, när det inte riktigt är långt och inte riktigt är kort, det här är liksom punddelen i själva sparandet utav hår. Och den vill jag inte uppleva igen. Jag orkar inte det. Så att jag kommer köra på 3 hårstrån. Vi ses fram i den här. Jag är hemma nu i alla fall. Och jag tänkte att jag ska försöka samla kraft. Och fucking gå och träna. Jag är sjukt trött redan nu. Alltså. Jag har märkt att köpcentrums grejer får mig att bli helt avbana. Jag blir sjukt trött av stora folksamlingar och sådär. Men jag tror jag måste gå och träna idag. För att liksom få bra sömn i natt och sådär. Jag ska upp klockan 7 imorgon. Tidigt. Så att... Jo, jag måste få till den här fucking träningen alltså. Ej! Jag fattar liksom inte vad det är som händer. Hoppas jag illar dig på gymmet. Hoppas jag illar dig på gymmet. Nej, jag hoppas inte det. Det var det taskigaste jag hört typ. Vet du, Alex har dummat mig i flera dagar. Förlåt. Han vet att det stämmer också, det är därför jag säger det. Jag köpte ett gosyr till det på Kornmoden. Ja, men efter det har hon inte varit snälla sånt att gå. Ja, jag sa att du var snygg idag. Jag fattar liksom inte vad mer jag behöver göra. Men han säger att jag är snygg och sen är jag så här, jag säger typ så här. Jag ska gå hand om. Men vi härmar varandra. Det är bara en skärm. Nej! Okej, då var jag klartränad tillbaka i lägenheten. Där frugan står och whippar något jävligt farligt ser ut att bli. Jag ser en lövbiff-grej här, champignon här, en häls där. Jag ska hoppa in i duschen, sen tänkte jag be och sen tänkte jag blicka i soffan och vänta på att maten serveras typ. Jag lever typ världens bästa liv. Jo, okej, nu syns det inte så bra. Men jag har verkligen börjat få så här. Riktigt, jag gick och köpte en sån curlcream förut. Så att jag har verkligen börjat få fett så här lockigt långt där uppe. När man börjar spara ut hår, då blir det hela ens identitet. En 2 decimeter i kubik stor yta betyder så mycket just nu. Det är det enda jag tänker på hela tiden. Jag ska lämna Alva, jag ska liksom säga upp kontakten med min morsa. Jakob, hej då typ. Alltså förstår du? Det här är det enda jag vill bry mig om. Okej, kanske Alva också då. Åh, vilken motvillig puss. Du vinner över lockarna, men tro mig, det är hårfint. Det är hårfint, det är så här nära. Alltså, lockarna är min nya grej. Tisve. Alltså, ej, Tisve, jag svär, ni borde betala Alva mer. Jag har aldrig sett någon göra så mycket reklam. Vi är klarduschade, klartränade. Jag har riktigt bra energi idag. Jag har typ aldrig varit så här. Taggad inför någonting. Jag vet att imorgon så är det fucking dags. Alltså, jag ska be nu. Jag ska be det som kallas för Asser. Som är den tredje bönen. Ja, jag vet inte. Jag ska kolla upp exakt hur det ligger till med tidpunkter och sådär. Det är en bön i alla fall som jag ska be nu. Sen ska jag damma lövbiff och ni kommer få hänga med på det! Jag var liten kram och se mig tills att se mig tog stopp. Vad vet de om 30 deras till klock? Vad vet Juno som förlusten är soldater går bort? Hej, god morgon. Det är the day of the day. Min taxi är här om 30 minuter. Det är faktiskt lite stress. Jag var tvungen att damma i mig en frukost snabbt. Hälvan sitter där och håller på att avlida av separationsångest. Det är faktiskt så att vi kommer att vara på flygplatsen om 1,5 timme ungefär. Så att det är lite stress. Jag har hunnit be i alla fall. Jag har inte egentligen bestämt till 100% vilka kläder jag ska ha på mig. Så att det här blir väldigt snabbt. Jag ska bara gå igenom vad det är som sker. Jag ska svepa en nocco. Jag har liksom vaknat för en kvart sedan. Jag är sjukt trött. Jag har drömt så jävla skumma grejer. Att jag typ käkade benzo på planet och började fightas mot alla där. Och sen plötsligt hade det gått 2 månader och jag hade så här långa rastafläter. Skitsamma. Ni vill... Ja, det var skitflummigt. Men jag tror inte ni vill veta det. Mitt bagage är packat redan klart. Elvan har löst den. Så jävla tung är hon. Den står där. Man måste liksom åka in med ikramen i Mekka. Vi ska mellanlanda i Turkiet. Så att i Turkiet så kommer vi åka in och så kommer liksom 7-6 personer klä om sig och se ut som pilgrimmer. Det kommer se helt brutalt ut. Ni kommer såklart få se. Det kanske är sjukt. Ja, det kanske är det. Vi får se. Jag tvivlar starkt på det. Men det kanske är så. Vi ses snart. Hej. Okej.
Outfiten är klar, jag körde rött idag hela fucking vägen. Ingen aning om varför, jag kände mig in en red mood. Taxin är här nere, har hotat Alma 2 gånger. Så det kommer betyda att jag kommer behöva gå ner och köra på den här jäveln. Skämt åsido, vad heter det? Väskan är klar, håret är som jag sa curly och snyggt. Vet du det? Jag är redo för action, jag kommer röra mig mot flygplatsen nu. Hejdå. Hejdå. Du trodde jag var på väg mot mobilen. Vad sa ni, om undersidan av skorna också är röda? Nej! Då ses vi i Sverige om en vecka. Håller du på att gråta? Ja. Hej, då var vi framme vid Arlanda. Shababsen ska vara precis här borta, fick jag höra nu. Det här är ju min broder som jag ska åka med, som var min imam i häktet, som fick mig att hitta liksom rätt väg där borta. Så att det är han som jag kommer åka. Han är den enda jag känner. Sen är vi 4 grabbar till som jag inte har träffat innan. Så det blir skitkul det här. Bam, bam, bam. Okej, det har bara gått typ 5 minuter skulle jag säga. Jag blir mer och mer stressad över hela den här grejen. Nu berättade min broder Sebbe här att det finns apor på ett berg som vi ska bestiga, som attackerar människor, och gräshoppor som är så här stora, som typ också attackerar människor, vad jag förstår. Så att, ja men typ, så här, det var någonting åt det hållet i alla fall. Så att det där är 2 faror right there bara, som vi ska liksom stå och be mitt ibland i princip. Nu står han och visar bilder på apor som har attackerat på mobilen just nu. Så att, nu visar han bilder på vilka apor som har attackerat, vilka apor som har gjort vad. Det är den story jag just nu. Okej, då fick vi alltså veta nu igen ytterligare en grej som bara dyker upp här. De är smarta, de ger oss de här informationen när vi står i kön redan. Jag kan inte fly på något annat sätt. Vi ska vara vakna alltså i 24 timmar i sträck. Så det kommer inte bli mycket att sova. Är det så? Mer än 24 timmar? Om vi landar klockan 1. Vi imorgon vi ska göra kamera. Ja. Vi kommer inte sova. Nu är diskussionen alltså hur vi ska ta oss från Mecca till Medina, och det ska alltså vara en 2 timmars resa. Och Sebbe berättade nyss att det kan hända att vi får en chaufför som bara sitter och kollar på WhatsApp hela vägen. Det har hänt förut. Ja, vi hoppas att vi överlever. Det är fara på fara på fara här. Då har vi precis gått igenom passkontroll. Vad tror ni hände? De frågade mig 1000 frågor. Vad ska ni göra? Åker ni hela sällskapet? Var ska ni? Jag bara Turkiet sen Saudiarabien. Vad ska ni göra i Saudiarabien? Jag bara Umrah. Hon bara vad är det? Så jag förklarar vad det är. Hon bara men berätta mer. Jag bara lyssna, ta det lugnt. Vad fan? Vad är det med dig alltså? Frågade 1000 frågor just på, specifikt till mig också. Standard. Men nu har vi i alla fall klarat oss igenom passkontrollen. Jag sitter här med min boy som jag snackade om innan. Okej, jag har en fråga till dig bror. Du har gjort det här förut. Jag har sett väldigt mycket på YouTube att folk, alltså att man får den här riktiga imänen. Att man spiller tårar och sådär. Har det hänt dig att man känner sig Gud så närvarande att man spiller tårar? Det händer. Ja. Har det hänt varje resa? Jag har inte varit där så många gånger, men ja. Men det blir också stundtals, alltså det är inget tillstånd du går runt i. Nej, okej, okay, jag fattar. Länge, men det kommer säkert komma vissa speciella stunder på speciella platser där du kommer uppleva. Det är den känslor som är väldigt, väldigt starka. Det är den man vill åt egentligen. Alltså jag har ju fått nej, en... Du kommer komma åt den mer än en gång skulle jag tro. Ja, okej, okay, stort. Men det är inte så att du kommer gå runt och gråta i en vecka. Okej. Okay. Vad tror du? Jag har hört att det finns en grej som man ska... Så fort man ser Kaaba ska man säga någonting. Alltså direkt när man ser den har jag hört. Och så ska man få typ belöning för det. Det finns en dua. Vi kommer gå igenom det här. Inshallah när vi är i Turkiet. Vi sitter och pratar om det här fenomenet att man ska gå fram. Vad är det exakt man ska röra för någonting? Vad är det? Svarta stenen. Exakt. Men vad är det egentligen? Alltså en svart sten, ja. Men vad är det? Det är en sten som är placerad där som... Vad ska du göra om det om vi rör den? Nej, det är sunna bara. Det är sunna bara, okej. Okay. Jag kommer toucha den oavsett vad, kan jag säga till er på en gång. Ni kommer få se mig göra det, jag kommer hålla mobil. Jag kommer köpa en selfie stick, hålla den så här och sen bara veva mig fram. Och jag kommer ledsaga mina bröder fram också. Jag gissar att det är därför jag är intagen till den här gruppen. För att vara en linebacker och bara tackla undan människor. Det ser ni fram emot. Hon är freaky, kiki, hon smakar kiwi, ska dra ytterligare en alert. Det känns som att det har blivit mycket varningar här. Jag ska inte kalla det röda flaggor, det kommer ju vara magiskt. Men saker som kanske gör det här lite svårare att ta sig igenom. Det handlar om toorna. Toorna på hotellet ska inte vara någon fara. Men är man ute och det känns som att det börjar bubbla eller du måste pissa. Det kommer vara ett hål i marken. Och man får skotta iskallt. Så att jag säger redan nu, jag kommer vara noga med att utföra mina behov i hotellet innan vi går ut eller någonting. Vad har vi gett oss in på egentligen? Allahu Akbar, det här är magiskt. Det här är magiskt. Trots alla de här sakerna, det här är det magiska som man kan göra. Jag har redan börjat bli taggad, jag känner min man redan börjat växa. Vi är taggade för det här, vi är redo. Turkiet nästa, där ska vi byta om till Ihram och äta. Jag har redan börjat bli hungrig. Vi kommer ses där borta, ni får hänga med på det. Bom, bom. Mellanlandet i Istanbul, vi är här. Det är riktigt, riktigt varmt, jag har fått Turkiet flashbacks. Vi ska ta buss nu som ska åka till flygplatsen i sig. Där ska vi damma. Vi har en hungrig broder där.
en hungrig broder här. Grabbarna vill damma, jag vill damma också. Vi får se hur det här blir. Sjukt snabbt gick flyget. Vi pratade om allt möjligt mellan himmel och jord. Min man är redan starkare, jag känner mig redan taggad på det här. Nu fucking kör vi, bam, bam, bam. Vi har kommit till den delen där vi ska be här på flygplatsen. En pundig grej, vi kommer inte åt wifi. Så alla pundar på en och samma persons internet. Vi har bärensat hela hans internet, tjocksyn. Det vi ska göra nu är att be. Och sen så ska vi damma innan den här personen kommer lägga sina händer runt min hals och strypa mig till dess, för han är hangry. Och jag också hangry. Ska du säga det? Här är Popeyes. Det här stället har jag velat äta på i hela mitt liv. Okej, grabbarna valde att komma över till den ljusa sidan och köra cykling. Sebbe ska slakta en hel bucket själv, typ, verkar det som just nu. En tjock hungrig kille. Easy, M&B, mannen jagar bara tid för business. Hon är freaky, kiki. Pengarna ser lite tråkiga ut om jag ska vara ärlig. Så här ska inte färgen se ut på något som är friterat. Det är liksom gult. Man vill ha lite orangeaktigt. Men det kanske smakar gott ändå. Bismillah, bon appétit till oss. Vi har kommit fram till punkten där vi snart ska sätta på oss våra outfits. Brorsan ska bara gå och hitta ett par tofflor. Mr. JJ här borta. Brorsan här äter sin första banan av 4-5 stycken. Och då är det här liksom en kvart efter vi åt Popeye. Han kör stenhårt och den killen tryckte i sig en bucket själv. Beställde in en bucket till. Dammade upp den. Det handlar om att äta om det ska se ut så här. Det är en stadig jävla kille det här alltså. Nästa gång vi äter, det kommer vara fredag kväll så. Ja, det är det alltså. Det är lång tid kvar tills nästa gång vi käkar. Vi kommer bli väldigt, väldigt, väldigt hungriga. Men jag känner att om jag äter någonting mer nu så kommer det påverka hela min upplevelse av hela den här resan. Så jag försöker inte trycka i mig för mycket. Kanske blir någonting mer innan vi hakar på. Och nu har vi kommit fram till toffelbutiken. Så fick jag order av brorsan här. Han sa capture that. Och vet du vad, det har han faktiskt rätt i. Kolla hur fint det är. Det blev lite pundigt nu för att det var så smutsigt på andra sidan att ni fick inte riktigt uppleva det som vi fick uppleva. Strunt samma. Vi har gjort wudu, vi har tvättat oss, vi förbereder oss för att be. Det var isha tror jag tillsammans, eller? Ja, vilket är de sista bönerna för idag. Och sen ska vi byta om alltså, till de här pilgrimskläderna, ikramen som det heter. Lite oklart nu än så länge vart det här ombytet ska ske. Alltså. Det var någon som var så oblyg och bara, men jag kommer göra det i moskén rakt av. Alltså, så här, det är folk där inne hela tiden. Alltså att man ska klä sig naken och sådär. Folk är galna här. Folk bryr sig inte om något. Jag kommer vara lite mer restriktiv. Kanske gå in i en toa någonstans. På något sätt ska vi få på oss de här kläderna. Folk hoppas att jag minns YouTube-tutorialen. Hur man gjorde. Underdelen är, tror jag att jag har koll på. Överdelen är att bara slänga över axeln. Va, eller? Jag är också lite osäker. Okay. Men grabbarna har koll. Okej. Okay. Inshallah. Inshallah grabbar. Jag har aldrig sett snyggare pilgrimer i hela mitt liv. Alltså. Vi är klara. Allihopa. Helt dressade inför det här. Sherik Alek. Labbaik Allahumma labbaik. Det händer nu alltså. Grabbarna är så pilgrimstressade. Hela ligan, vi går runt 6 stycken man som är här. Alla går förbi oss och säger Allahu Akbar och såna här grejer. Det är en helt annan grej nu. Nu är jag helt startklar. Jag har midjeväskan runt under delen för att om jag i värsta fall skulle råka droppa någonting, ingen fara, det kommer inte hända. Nu är jag på riktigt. Du förklara hur du känner just nu. Jag känner alltså... Jag är bara rädd, du vet, man är i en flygplats, det är massor med kvinnor, det är massor med systrar. Så det känns ibland, du vet, när låret går ut så här. Samma här, wallah. Man får någon cleavage någonstans. Jag känner exakt samma här. Alltså jag är livrädd för att visa någon cleavage någonstans. Som sagt, alltså, vi har inga kalsonger på oss under det här. Hetsigt alltså. Jag börjar redan svettas. Det är alltså samma kläder som vi ska göra Umra i. Alltså, jag börjar redan bli varm. Men det är fantastiskt. Vem annars utom Gud ska man göra det för? Alltså ni ser, det här är inte vatten, det är svett. Jag inser nu hur tufft det här kommer bli. Alltså. Det är inte bara att åka och göra umra och tänka att det kommer gå på en kvart. Det här är stenhårt alltså. Ingen lek. Det är det här. Plus ytterligare 20 grader Celsius varmt. Det är riktigt, riktigt tufft vad vi ska göra. Det är vandringar upp på berg, runt, runt, runt. Vi ska springa har jag för mig också till och med en bit. Det här kommer inte vara någon lek alltså. Det här är gjort för de starka. Alltså det droppar de mig. Jenna är inte enkelt. Nej, så är det. Jenna är inte enkelt. Så är det. Och att komma upp till paradiset, det ska inte vara lätt alltså. Tro mig, det är ingenting som är enkelt med det här alltså. Måste gå in nu i min zon. Alva kommer flippa ur på mig nu, men jag är ledsen, jag kommer prova de här utan dig. Jag vet att jag har lovat att vi ska prova de här tillsammans. Det vi hittar är riktiga cinnabuns. Det här alltså, har jag sett på videos överallt ifrån. De här ska vara riktigt, riktigt flippade. Så att jag är ledsen.
kommer damma de här. Och en amerikaner café. Vi har alltså landat. Vi är här. Vi ska ta en buss. En sexmannabuss, va? Sexmannabuss. Eller hur? Ta det buss. Vi förhandlade inte ens om priset. Jag tror inte vi blir blåsta i alla fall, eller? Lite kanske. Lite kanske. Det är acceptabelt. Ja, men det kan vi 50 acceptera. 50 real var det, okej. Okay. Hur mycket är 50 real då? Vad sa vi? Gånger 3, eller? Gånger 3, okej. Okay. 150 kronor. Ja, det är dyrt för en taxi. Ja, alltså. 150 kronor. Men vad fan. Det är för... Jag måste sluta svära. Fan vad irriterad jag blir på mig. Jag måste sluta svära. Vad irriterad jag blir. Jag slutar aldrig. Jag kommer gå in lite djupare på vad det är exakt vi ska göra. Men det är en procedur. Alltså, vi kommer vara klara 5-6 på morgonen kanske. Nu är klockan typ 2 på natten tror jag någonstans där. Jag kommer typ bli en matvlogg. För det enda jag har gjort är att prata om Popeyes kyckling och kanelbullar hela vloggen. Men jag måste bara säga en grej. Det här är på riktigt det sjukaste jag någonsin är till. Fuck semlor. Fuck de här... Alla de här, oj, nej shit, alltså, jag svär hela tiden. Men F macarons, cinnabons, jag undrar bara vart de här har varit hela mitt liv. Alltså på riktigt aldrig ätit något godare. Det godaste, vad heter den, pekan eller någonting? Caramel pecan. Caramel pecan. De skojar inte här alltså. Stämmer broder. Det här jag har väntat på i 36 år. Jag har försökt, men alla accepterar det. Alhamdulillah, dagen är inne. Vi har rullat in i Mecca. Vi är på plats när som helst. Vi kan bara, jag känner, alltså jag kan inte förklara någonting hur det känns i min mage. Alltså jag har extremt, extremt skön energi. Okej, vi blev nyss nekade inträde i taxin. Vi har fått ta någon väg. Hon är freaky, hon smakar kiwi. Jag tror att vi ska hitta ett ställe att lägga våra väskor på först och främst. Rysningar. Ey, jag får rysningar. Wow. Ey, jag får rysningar. Apo, det här är det djurigaste jag någonsin har sett. Ey, det här är det djurigaste jag någonsin har sett. Bror, kan vi ta en sekund bara? Jag måste få in det här. Du får anamma det här lite. Nu efter det här vi ska göra salatul fajr i jamaa. Alltså morgonbönen. Morgonbönen, ja. Med resten av de personerna som har kommit hit. Efter det ska vi göra tawaf i Kaaba. Vi ska gå runt Kaaba 7 gånger. Exakt. Efter det så ska vi göra Safa och Marwa. Det är också 7 gånger. Du går fram och tillbaka. Det är där inne vi ska gå in och göra det. Exakt. Och vad är Kaaba för oss som inte vet det? Exakt. Kaaba, det är Ibrahim alaihissalam. Han, det är en profet som vi kallar då Ibrahim, Abraham. Han byggde den med sin son som heter Ismail. Och den, när han byggde den på den tiden, då han var väldigt ledsen, för han tänkte att vem ska komma hit? Men Allah sa till honom, Gud sa till honom, bygg den, folk kommer komma. Och nu det är på Hajj nästan 3-4 miljoner människor som kommer. Det är kaniner som kommer hit. Det är, liksom, det är ingen lek alltså. Nej, det är mycket folk. Klockan är nu 4 på natten och folk, det börjar redan bli hur mycket folk som helst. Några saudier kom till mig och bara, Alex, här visste vem jag var. Helt otroligt alltså. Helt otroligt. Gud är riktigt, riktigt stor. Okay, vad vi ska göra nu är att vi måste hitta ett ställe att ha, alltså det vill säga väskorna, vi går runt som pundare. Så att vi ska försöka hitta ett ställe där vi kan lägga väskorna på bästa sätt. Det riktas som att det finns ett bibliotek där man kan stäcka dem kanske ett litet tag. Att de blir baxade och sådär. Jag tror att det är det sista man behöver oroa sig för här. Ja, tje. Allahu Akbar. Ta tillbaks allt jag sa om att det här skulle bli på något sätt jobbigt eller att det skulle vara typ svettigt. Allt är värt det. Allt är värt det. Det här är helt, helt magiskt. Jag älskar lukten. Jag älskar alltså folket. Det är hur mycket folk som helst. Klockan är liksom 4 på morgonen. Det är hur mycket folk som helst. Det är en KFC typ. Nej, jag ska chilla med den här matgrejen, för det enda jag har gjort är att prata om mat hela tiden. Okej, då har vi löst stället vi kan stasha våra väskor. Alltså Sebbe är som en maskin. Han bara löser allt hela tiden. Som en tank som bara motar sig fram. Fåglarna är överallt. Mest magiska stället. Ja, de välkomnar den. Verkligen alltså. Man känner verkligen. Så fort vi kom upp ner till den här dalen kändes som att fåglarna kom hur många som helst och välkomnade oss. Alltså det är så stora byggnader. Jag har aldrig sett så här i mitt liv. Wallah. Alltså det som händer nu är att John stashar våra väskor i ett hus. Vi har ingen aning om hur vi ska få ut dem. Hoppas att det inte är sista gången man ser det där bagaget. Det blir som det blir, ja. Jag kan inte filma det här nu. Vi ses sen, hej.
Okej, vi står alltså precis nedanför här. Åker man upp med rulltrappan här så kommer man komma direkt upp till moskén där allting händer. Anledningen till varför vi är här egentligen. Så att det kommer vara crunch time på en gång här när vi kommer upp för rulltrappan. Det kommer bli fett oklart för er tittare vad det som händer nu. Vi hittar liksom inte riktigt rätt. Okej, vi sitter grabbarna här, liggande samlat. Vi har bett våran första Fajr avklarat. Vi har också bett det var någon som dog här. Här är det så pass fint att så varje gång det är någon som dör som är härifrån så ber man också för att den personen... Varje salat som de gör i Kaaba, det finns en janaza efter salat. Exakt. Precis. Men det är bara en janaza. Är det? Ja, en. Okej, okay. En som har dött. Allah. Och då ber man för att den som har dött ska gå till paradiset. Det var det jag gjorde i alla fall. Och nu så ska vi försöka få till den här... Tawaf. Det är dags nu, eller hur? Tawaf. Ja. Inshallah. Hur stort som helst. En gud finns det. Okej, det börjar bli morgon här. Vi har bara själva umran kvar egentligen. Vi har bett Fajr. Ska få till en umran nu. Jag har aldrig sett så här mycket folk i hela mitt liv. Det är så vackert. Där framme ligger jag. Jag älskar allt det här. Oj, vad mycket folk det är längst där borta. Där är det. Jag får rysningar i hela kroppen alltså. Okej, vi kommer gå runt den här nu. Jag kommer inte kunna filma när jag gör det. Men vi kommer gå runt den här nu. Så kan jag kommentera sen efter hur det går. Jag är framme vid Kaaba och touchar. Okej, nu är det klart själva promenaddelen runt. Ja, det var sjukt alltså. Framförallt den delen när man skulle gå fram och toucha den där Kaaba. Alltså, någon rev av min ihram. Den sitter helt kaos. Riktigt, riktigt svettigt alltså. Folk bryr sig inte om någonting. De drar av en kläderna, de trampar den på tårna. De bryr sig inte om det är barn, om det är mammor. Men alhamdulillah, vi fick det gjort i alla fall. Nu är det en annan del där man ska springa fram och tillbaka inne i den här byggnaden. Som är kvar, häng med. Jag är jättetrött alltså. Vad vi ska göra nu är att vi ska springa här fram och tillbaka 7 gånger. Vem var det som sprang här från allra första början? Det var Hajr. Det var Ismails mamma, frun till Ibrahim. Abraham. Så hon var lämnad där så var hon tvungen att springa mellan ett berg som heter Safa och ett annat som heter Marwa. Ja. Så hon ville mata sin son va? Exakt, lite vatten och så sprang hon fram och tillbaka. Just det, exakt. Och det ska vi replikera nu, 7 gånger fram och tillbaka. Undrar om konditionen är på topp verkligen så pass bra. Så det är en lång sträcka, 7 gånger. Så att de som har flås, alhamdulillah säger de. De som inte har flås, det är bara att bita upp och köra. Let's get it. Det här är så spårat alltså. Okej, då kör vi typ. Blåsor in på min amnesia. Jag spelar spel, jag låtsas som om jag har amnesia. Jag dyker din face. Okej, det var inte så farligt som jag trodde att det skulle vara. Man kunde ligga ganska lågt tempo och sen får man fortsätta gå igen. Sträckan är lång, men det är mysigt. Okej, vi var klarsprungna nu. Nu var det äntligen färdigt. Nu har vi utfört hela omran. Det var riktigt tufft i perioder. Jag tror vi började vid 4 kanske. Nu tror jag, alltså på morgonen, det var helt mörkt ute. Nu har det blivit helt ljust ute, kunde jag se utanför fönstret. Klockan är typ 9 någonstans där tror jag. Jag är riktigt trött. Jag har varit vaken i mer än 24 timmar nu. Snart 30 timmar. Men vad gör man inte för guds skull alltså. Riktigt, riktigt trött. Riktigt glad såklart. Men tröttheten tar över lite grann på hunger. Så att nu försöker vi hitta 2 stycken i våran grupp som gjorde det här separat. Och vi körde 4 stycken själva. Så nu ska vi försöka hitta resterande grupp då. Och sen ska vi åka tåg till Medina och sen till hotellet. Och sen ska Benim slockna. Okej, det är en kille som har fått samma brott. Han behöver hjälp. Han ligger på hjälp. Är du säker? Jag måste lämna sig. Hey, lyssna, vad var det där? Vad var det där? Jag tror det var gin. Det där var gin, va? Mannen. Det var när jag började läsa Koranen. Det var då han började göra sådär, va? Ey, det var det sjukaste jag har sett. Ey, jag kan inte bli ens prata. Vad var det som hände nyss, alltså? Det där var traumatiserande, alltså. Det var så konstigt. Jag tänkte, du vet, är han sådär på riktigt? Eller, alltså, förstår du? Alltså, alltid, eller? Tydligen inte. Där är Shono som gjorde sig det anfallet. Han är helt normal. Ey, jag ber, kan vi prata med han? Kan vi? Är det han? Ashi? You okay? You okay? Ha? Alhamdulillah. Okej. Okay. Han där då? Vem det? Han militären?
börjar skrika på mig. Jag bara, det är mina bröder i den här. Jag kan inte se runt hur jag ska ut här. Hej pojkar! Nej, ska vi göra det? Ingen eller? Nej. Inte det eller? Nej. Har någon en trimmer eller? Ja, jag har väl en trimmer. Vi ska klippa 3 stycken hårstrån också. Eller jag ska klippa 3 stycken hårstrån. Grabbarna ska raka av håret helt. Men vi fick ju välja. Antingen klipper det 3 hårstrån eller så rakar av håret helt. Jag kommer klippa mina 3 hårstrån. Här har vi en sån här soldat som kommer köra hela håret. Inte den här gången. Jag ska göra 2 till. Vad ska du göra nu då? 3 hårstrån? Följ här. 3 hårstrån. 3 hårstrån klubben. Sen det blir snaggat och sen det blir rakat. Ajde då. Okej, klipp mig bror. Du klippte 2, det här är inte 3 hårstrån någonstans. Brorsan, det är 30-40 stycken. Vad gör du Sebbe? Du är sjuk bror. Undrar om det syns på min frisyr alltså. Jag bara förstörde det. Walla, hur ser det ut där bak? Han dödar en walla. Du har ett hål där. Nej. Sebbe, vad gör du län? Nej. Det är lätt för dig som redan har blivit. Jag ska klippa Sebbe igen sen. Ej, vad gör han? Bror, du walla, du knullar oss, bror. Hey, vad gör du? Språket. Men bror, du, varför tar du den i mitten av hans huvud? Varför inte här på? Du får kolla på den sen. Lyssna, det var en som var lång nog. Jag kan inte ta 2 centimeter på sidan. Man har äntligen fått ta av sig de här kläderna. De var riktigt, riktigt svettiga. Vi ska försöka hitta en sån här idag, tror jag. Eller imorgon eller någonting. Men en sån. Ni ser grabbarna, de skickar dem fritt. Vad är problemet? Att du inte har för tillräckligt långt hår i början, va? Ja, du har inte ens 3 millimeter. Jag tänkte på det där, jag ska inte klippa mig. Ja, jag fattar. Jag tänkte på det där. Okej, då var alla klippta utom brorsan här. Va, jag är klar. Har du gjort det? Vem gjorde på dig? Vem gjorde på dig? Han gjorde bra. Men jag har ju långt hår. Man ser inte ens på dig. Fått någon psykos och säger att det finns ett ställe man kan äta här. Alltså det är fullt med, kolla, katter. Kolla hur det ser ut. Han vill äta här. Vad är det här? Alltså wallah, vi har gått runt i 30-40 minuter för att hitta det här stället. Jag skulle säga att jag har sett bättre locations i mina dagar. Alltså. Det kan jag inte sitta här och ljuga om. Alltså. Men det ser typ gott ut. Alltså. Vi är framme på stället. Det var oklart om vi skulle bli skjutna här eller få damma. Det var ett sånt ställe. Det var ett sånt ställe där tanter blir robbade. Jag såg döda kattungar på riktigt. Det här kommer bli tjafsigt. Jag är tjockkänslig mot svärtmat. Men... jag är så hungrig att jag orkar inte hålla på och bry mig om någon. Hallå boys. Den här var stöd. Riktigt, riktigt stöd. Mannen, det här är bengalisk mat. Jag kan inte förklara det. Fan, det är så sant. Jag frågade han finns några restauranger i Stockholm. Han bara, det finns hemma hos mig. Jag sa, brorsan, jag kommer vara... Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. It's very good, huh? Okej, vi ska få skjuts av den här shuno. Okej, det här händer. Vi ska få skjuts till stationen i en sån här pickup truck för första gången i mitt liv. Nej, det är lugnt. Kör. Jag bara ställde in hela grejen. Han gick med på att köra oss. Det blev jag och Sebbe som blev the last man standing. Ska vi åka till stationen? Alltså, jag är mätt nu äntligen, men jag är choktrött. Alltså. Jag vill bara hem och sova. Ses på hotellet, jalla. Det här är vad som kommer hända. Det är ett hål i golvet. Let's get it, typ. Det här har jag velat undvika så mycket som möjligt. Men det ser ut som att det inte finns något i vänden. Det är hål, det är kört. Alltså det var inte så farligt som jag trodde egentligen. Alltså det där. Är det där mannen? Nej, fanns det riktiga? Nej, det fanns riktiga. Hur krigar du mannen? Ja bror, jag satte mig och skottade i iskallt. Valla. Nu ska vi gå till Dunkin Donuts som inte finns längre i Sverige. Jag vet, det blev mycket mat på den här vloggen. Jag har snackat mycket om mat, men det är nya matupplevelser. Vad händer med fasta då grejer? Det blir kört. Vi kommer till det sen. Jag tror jag börjar imorgon. Men idag jag vill äta Dunkin och jag vill äta framför allt bengalisk mat. Typ igen sen. Igen. Ja, 100%. Men vet du, den här gången vi ska prova bengalisk med biryani pulao, inte det här. Vad är det för något? Inte grytor, det andra. Ja. Rostad kyckling, kyckling i så här och tandoori kyckling. Ja, jag älskar sånt där. Vi har kommit till Medina. Vi hittade en Dunkin Donuts här. Livet är ganska bra igen. Jag var trött på allting ett tag. Nu har det börjat ända lite. Okej, nu har vi fått ett hotellrum. Det är jag och 2 till som kommer dela. Så det, så här. Det här kan vara det brunaste hotellrummet jag har sett i hela mitt liv. Alltså. Fattar ni den grejen? Jag sitter på toa nu och ska ge
Det är som att jag har bara varit trött, grinig, slash hungrig. Alltså vi har fortfarande inte sovit någonting. Vi har liksom gjort allting väldigt omvänt. Alltså hur ska jag förklara? Det har liksom varit, vi kom hit och hade inte sovit på 24 timmar. Och ska liksom genomföra en omra mitt i den grejen. Jag liksom kan få 100% rätt upplevelse när man gör på det sättet. Att man liksom inte har sovit någonting. Jag känner än så länge inte så mycket den där känslan av att liksom, du vet, så många säger att man ska få en high som är helt otrolig. Jag känner att jag blir lite distraherad av, för det första att jag måste filma allting hela tiden, och att vet, de tittar på mig så mycket här. Alltså du vet, det här är en helt, helt annan grej. Det här är så här, du vet, de tittar på mig så mycket och du vet, söker kontakt, du vet, folk, alltså civila och så. Att det nästan blir lite obekvämt, du vet, och sådär. Men sen så, du vet, när jag är trött så brukar jag vara känslig mycket för intryck och du vet. Fortfarande är jag lite kåkskadad, instruktionsskadad, inte riktigt van vid att vara runt så här mycket människor. Det här är så här, du har någon vid dig konstant hela tiden och du vet, man går in i varandras axlar och alltså framförallt där borta på plats, det var riktigt, riktigt rushigt, alltså man fick tackla sig fram. Jo, jag är glad att vara här och sådär, men jag känner att jag har inte riktigt kunnat slappna av och du vet, ta in den här upplevelsen 100% helt och hållet än så länge. Så att det ser jag riktigt mycket fram emot att göra imorgon. Jag kommer uppdatera lite mer snart. Vi ska gå till profeten Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Vi ska gå till hans moské som ligger här i Medina. Det ska vara liksom världens finaste moské. Jag sätter liksom bara på utsidan. Det ser ut att vara alltså, gallerior alltså, i ytan. Det är så stort. Det kommer vara riktigt, riktigt magiskt. Nu ska jag typ avsluta det som jag håller på med. Och ni vet vad det är som pågår där nere. Vi behöver inte spela dumma för varandra. Alltså jag blev så irriterad att jag glömde att uppdatera här. På vägen till Medina när vi skulle ta tåget till Medina så kom det polis eller var det vakter på tåget och beslagtog hela mitt bagage. Så att jag har inget bagage. Och sen jag försökte förstå varför de gjorde det. Jag stod och diskuterade hela tiden. Fick inte ut något bra svar. Så att jag har inte min väska. Jag har inte mina kläder. Jag tror att mina kläder kommer komma till stationen om 10 dagar. Nej, alltså jag vet. Jag fattar inte riktigt vad det är som händer. Men det är lite motgång just nu. Men jag hoppas att det vänder. Det är inte bara bra. Det är höga toppar. Det är fett. Det är fint här. Men det är väldigt låga lows också. Alltså. Det är mycket, mycket blandade känslor av allting just nu. Men det ska inte vara lätt. Det ska vara kämpigt. Det är då vi får belöning. Men ja. Så det här är det enda utstyrseln jag har. Alltså klädesmässigt är det här allt som jag har just nu. Vi har installerat oss nu då i sovrummet. Det är en säng för kort just nu. Det är 2 sängar typ och 3 personer. Vi har bett personalen att försöka komma och lösa en säng här. Det börjar bli kväll. Klockan är liksom 7 tror jag snart, 6 eller 7. Vi har inte sovit alltså, fortfarande. Så att, jag kommer ha en riktigt, riktigt god nattsömn. Och imorgon kommer jag ha ett väldigt, väldigt positivt och bra humör. Jag känner att det påverkade lite mig, den här sömnbristen. Att jag liksom inte har kunnat uppleva det här på riktigt än så länge. Men samtidigt, en omra är avklarad, gjord, bam. Inshallah, synderna förlåtna, det känns bra. Vi gör det, det är det vi är här för egentligen. Jag är trött, men inte så överdrivet trött. Jag drack en dubbel espresso på Dunkin Donuts, en stor kaffe. Jag går på den här reservenergin som finns kvar nu för att bara ta mig igenom kvällen, gå ut och damma någonstans, be och sen så kommer vi ses imorgon. Jag känner inte att min energi har varit sådär så pass hög att det kan bli så att jag inte har tagit med. Alltså jag har filmat hur mycket som helst, men det har alltid varit bara den här, nu är det bara det här som sker, nu är det bara typ att jag berättar vad som sker och sådär. Jag hamnar i det läget ibland när jag känner att jag är lite för trött, så att det kan, vi får se hur mycket jag har tagit med det här. Men det här är också en vlogg som inte ska handla om att det ska vara så positiv energi att vi ska, utan det är mer om att försöka visa vad vi gör och vad vi tror på och hur vi lever och sådär. Så att det är väl ändå det viktigaste kan man ju tycka. Hörrni, vi ses snart. Exakt. Visa hur man måste göra. Ja. Så här måste man göra till bilarna. Ja. Man måste stoppa dem. Det finns något som heter tartib. Du måste följa deras tartib. Ja, det är bara att köra. Han kommer inte köra på det om du dör. Fram med handen så här. Ja, iskatt. Ta kommando. Okej, vad är det vi ska göra nu då, min kära bror? Vi ska åka till en, eller vi ska gå till en restaurang. Ja. Vi ska äta jemenisk från våra bröder. Jemenia, vi ska äta deras mat. Okej. Lerkruka. Det kommer koka, det kommer puttra. Uff.
Är det, okay. Om du skulle bengalisk mat, jag gissar att den ger ut 10 av 10 rakt av. Nej, men så jag kan inte, det är min mat. Okej, okay. Okay. Men ändå. Man... Okej, okay, men kan du ta en neutral inställning till vilken av dem? Alltså, förstår du? Nej, det är svårt. Är det så? Men okej, om du ska, om en spikad tvåa i nationalitet på mat, är det Yemen som kommer tvåa då? Om jag inte var bengal, då skulle jag käka Yemen. Ooh, det här är spännande, för jag har aldrig ätit jemenisk mat, inte en enda gång i hela mitt liv. Inte bengalisk heller du har ätit. Nej, exakt. Så det blir många first den här resan, och jag älskar det. Fan, nu är ny energi, nu är med i matchen. Nu är vi igång, bro! Brorsan är också riktigt vaken. Nu är vi alltså igång! Det här kommer bli nice. Trafiken är helt tokig, man ska bara ta för sig, walla, jag har lärt mig. Du går fram till bilen, stoppar den iskallt med handen. De kommer inte köra på dig förhoppningsvis. Kan du förtälla mig vad som pågår just nu? Vad är det vi ska göra? Just nu ska vi gå och käka den fetaste jemenitiska grytan i Medina. Alltså, jag har hört mycket om den här. Okej, okay, men ställ dem mot varandra då. Jemen mat mot Bangladesh mat. Det är svårt alltså. Är det så pass? Det är svårt. Det är tajt eller? Det är tajt. Oj. Nu ska jag köpa en likadan outfit som grabbarna har. Jag kan inte gå runt så här. Jag sticker redan ut tillräckligt mycket, eller hur? Det gör det faktiskt. Ja, det, jag får redan för mycket blickar. Så att jag ska försöka smälta in. Men smälta in gör man med att köpa en... något sånt här. Jag hjälper till dig. You have my size? Last guy I asked him, do you have my size? He started laughing at me. He said never. Oj. Det kommer passa. Hur känns det? Det är bra. Vilken... Det här är tunn. Det är bra. Den här jag kommer ha idag när jag ber, tror jag. Uh-huh. Hey, nu är vi startklara. Kolla hur jag ser ut. Helt drippad. Nu känner jag att jag passar in mycket, mycket bättre än ett par svettiga shorts med T-fläckar på. Men nu känns det bra. Nu är jag med i matchen. Nu börjar jag digga den här grejen ordentligt alltså. Nu känns det riktigt, riktigt bra. Och vi har bara börjat, gubben, kan jag lova er. Vi har kommit till stället. Lite chockerad faktiskt. Det finns inga möbler här. Alltså man sitter sådär på golvet bara. Och så nu tar de in bord. Och då protesterar grabbarna. De vill ha den här Yemen-känslan. Det är helt fantastiskt. Lahi shabab. Okej, det har blivit kväll. Vi ska be Maghrib tillsammans, kvällsbönen. Vi är i, jag tror det här är världens största moské, tror jag. Världens finaste moské, är garanterat. Viben är helt outstanding, alltså. Jag ska inte huga. Det känns riktigt, riktigt nice här. Stämningen är galen. Sjukt mycket folk, sjukt mycket folk. Jag ska bara säga att den här bönen som vi gjorde nu, det var riktigt, riktigt starkt. Alltså, jag kände, jag fick riktigt den här, du vet. Nej, vi är muslimer, den där vi starka, du vet den där. Jag fick riktigt sån känsla. Jag såg det helt obeskrivligt och tårarna bara rann. Det var helt overkligt alltså. Enighet. Ja, enighet. Det var den jag kände. Alla här är muslimer. Alltså, förstår du? Du vet, vi är starka, du vet. Riktigt, riktigt mäktigt var det. Vi har isha kvar. Vi kommer tugga mycket i moskén idag. Så det kommer inte vara så mycket vloggande. Det här hade ni älskat alltså. Jag hade älskat att vara här. Jag säger till det. Mina kära muslimer, åk hit. Ni kommer inte att ångra er. Det finns en kraft i det här landet som inte går att beskriva. Som inte finns i Sverige. Som inte finns någon annanstans. Det är här man åker. Om man tror på att det finns en. En only one. Kan du säga en only one? Att det bara finns en skapare. Exakt. Okej, vi hittade inte exakt rätt idag. Men vi ska gå till det här dadestället här borta. Tro mig, det kommer i alla fall vara godare än Icas. Det kan jag nästan svära på i alla fall. Eller så levererar typ Ica. Och de är typ godast i världen av någon sjuk anledning. Är de torra? Ja. De är torra. Torrare än Icas. Walla. Jag tror inte de här går att äta. Med all respekt, men typ 1-0 Ica typ. De här var torra båda. Nu är det jag och brorsan som delar. Jag älskar alla för brorsan hela tiden, märker jag. Vi kom på en grej i butiken. Kan aldrig äta en Reese's. Det här måste hända live. Kan det hända typ just nu? Minns ni att Oliver åt en Reese's i kanalen för första gången? Han bara, oj jävlar. Vi hoppas på att få en sån också. Det var genuin. Om det inte är gott så säger det. Det blir också kul. Har du tänkt på någonting hur du ska äta den här Reese's? Ska du äta hela på en gång eller ska du äta en halva först? Okay. Smart, intressant val. Det är inte så här vår. Okej. Men det är inte så här heller. Okej, det är typ en standard. Ibland är det knatch nummer två där folk brukar fatta grejer. Vi ska kolla om det händer nu. Men det var gott eller vad? Ja, det här är av 10. Ja, av 10.
Hur är sjuken? Men ändå ganska stabilt. Alltså. Nu har jag filmat hela dagen idag. Alltså, det här var en dag. Vi har massa mer att göra. Jag kommer inte filma så mycket mer av det här eventyret. För det kommer ta fokus lite från allting som vi... från hela upplevelsen. Jag rekommenderar alla där ute att åka till Saudi om ni inte har gjort det. Det är en magisk upplevelse. Oavsett vad. Vart du är här i livet. Om det är så att du har fallit av den raka vägen. Och han börjar hamna på snedvägar och sådär. Eller om du redan är duktig praktiserande. Kom hit. Ni kommer inte ångra er. Vi säger godnatt från oss. Klockan är typ 12 på natten. Vi har mycket att göra imorgon. Måmes. Jo, okej. Det ser mörkt ut här inne, men det är tvärljus där ute. Det är dag nummer dos borta i Medina. Idag är vi riktigt, riktigt amped up. Det är riktigt, riktigt kul. Vi har käkat. Vi har varit och bett Fajr 4 på morgonen. Det har varit riktigt hetsigt. Vi var ute hela natten, letade efter kycklingställen. Hade sov typ ett par timmar. Gick upp 4, bad Fajr. Kom tillbaka, sov. Nu är klockan 12:01 någonstans här. Och det pågår ett litet klassmöte. Jag har liksom inga skor eller någonting. Så att vi ska gå och bestiga ett berg. Det finns ett heligt berg med en massa historia. Grabbarna väntar på oss nu. Vi ska synka upp med dem. De är ju, alltså folk har såhär caterpillarskor och grejer. Alltså förstår du, jag kommer här i de här. Förstår du? Just på grund av att min väska är fortfarande borta. Vi har inte hämtat den här. Vi ska försöka få till att hämta den idag. Men idag så kommer ni alltså få se AC, yours truly, bestiga ett berg. Han ska klara av det här utan att gråta. Utan att gråta. Du får svettas men inte gråta. Han sitter och trycker, ni ser hur svettig han är. Han sitter och trycker, han tycker att han är jättehäftig för att han har dammat i sig. Det är ingen som har sagt det. En femtedel svett. En femtedel som är någonting. Då kände jag okej, varför inte göra det? Eftersom jag har blivit så grupptryckad och pressad till det här. Halva minst. Mamma, jag älskar det. Jag ska göra med dig. Jag sa till dig, försök inte göra sådana här. Jag kan inte andas. Vad händer nu? Gav den chili? Ja. Jag vill typ tillbaka till hotellet. Det är ingen sån här hjärtstartare som har startat. Hur fattar jag varför folk äter starka grejer? Känner du dig levande nu? Ja, lite faktiskt. Jag typ vaknade till liv. Hans folk, det är därför de är så många. Nej, det är mycket jag har förstått på de här. De käkar stark mat och de förökar sig. Det var Benim som Japan i Viva. Okej, klockan är 05:27, vi har precis bett Fajr, vilket vi gör varje morgon. Jag är inte jättepratglad innan vi liksom får till den här bönen. Jag är riktigt, riktigt trött. Sebbe får nästan i princip slita mig upp ur sängen. Jag kommer upp varje gång, så att det är riktigt, riktigt tidiga månader här. Det är riktigt, riktigt packat med folk. Alltså, jag har aldrig sett så här mycket folk alltså, på samma plats hela mitt liv. Men vi är taggade, vi är down. Nu ska vi försöka få oss lite kaffe. Sen ska vi åka och göra massa roliga grejer idag. Vi ska åka till heliga platser. Det här kommer dela upp gruppen. Det kommer vara de som är askars och de som inte är askars idag. Så det är en, två, tre grabbar som faktiskt kommer ducka det här. För de är trötta. Det var en fest som var igår. Jag stod mellan valet och kvalet. Ska jag gå till den här festen eller inte? Jag valde att inte göra det. Det verkar som att jag gjorde rätt val ändå. Alltså. Ja, jag tycker faktiskt det. Men du var ju på festen. Och det gick ut. Det blev riktigt, riktigt sent. Och de grabbar, det här skulle egentligen fortsätta till 4-5 på morgonen. Det blev att ni taggade vid ett redan någon gång. Jag är jättetrött alltså. Ja, jag fattar. Men du är ändå Askar som kommer och är med idag. De andra som var på festen, vi har förlorat dem. Det blev för sent, de är hemma och ska sova nu. Det här är inte för alla, kom ihåg det när jag säger det. Ain't for everybody. Ska vi träna? Är det det du försöker säga? Du har rätt, vi kör. Vi tränar. Iskallt. Vi kör. Nu har du 160 bra. 160, ja men det är bra. Kör. Hej grabbar, då åker vi. Salam alaikum, ahi. How are you? Alhamdulillah. John frågade nyss, finns det något bälte här? Jag bara, men nej bror, det kör. Det är Saudi, eller hur? Det finns inte såna grejer här. Mot typ, dit vi ska typ. Han var också på den här festen tydligen igår. Okej, jag måste gå igenom vad det som händer nu. Vi alltså åker runt med en kille, en privat chaufför som gör en sorts sightseeing. Där vi åker runt. Jag ska inte ens säga hela Medina, för Medina är väldigt lite. Nu är, vad heter det, Sebbe som vanligt. Ska alltid hålla på och låtsas vara liksom Rocky Balboa och sånt. Hålla på och springa runt. Så vi kom fram till ett berg. Och chauffören frågade sig, vill ni se det här? Jag bara, snälla nej. Jag blev utröstad, så vi är på väg upp för ett berg. Alltså, bokstavligt talat.
Ja, vi fattar att du är atletisk. Vi fattar det. Ja, vi förstår att du är atletisk. Det är lugnt, vi missförstår inte. Vi kommer fortsätta åka på den här upptäcktsfärden. Sen ska vi gå till en kamelfarm och dricka mjölk som kommer ge oss stånd. Den är också väldigt oklar, den grejen. Men... Massari på mitt huvud, jag har money on my mind. 250 rött med vänster för att vi tar vad det timing. Mina på det trigger, vilken fist och vilken fight. Du gav sig sina trosser, sen hon frågade, do you like this? I'm a rider, she gon' do it for some Gucci and some Prada. I'm a rider, I'm a rider. Jag har Ezzy, jag har Abby, jag har Prada. Det där med lukterna. Vi har ju varit på en begravningsplats där de som är rättfärdiga liksom är begravda. Exakt. Här har vi bland de mest rättfärdiga personerna som är begravda. Ja. Bland annat profeten sallallahu alaihi wasallams farbror, ja. Hamza. Och va? Alltså, om du kommer nu, känner du lite? Ja, jag känner redan. Subhanallah. Alltså, det här är helt otroligt. Det han säger att du vet, det finns folk som, jag har hört det förut också, folk som säger så här, alltså om du dör, om du har levt rättfärdigt muslims, så luktar det parfym när du dör. Och varje rättfärdig gravplats jag har varit på så har det luktat så. Jag känner nu direkt att det är verkligen sant. Om du dör en rättfärdig död och har levt ett rättfärdigt liv, så kommer du känna av den här lukten. Jag känner det, ja, jag känner det direkt. Den är starkare än... Ja, den är starkare än där förut alltså. Här har de dött alltså i strid för islams skull, så att rättfärdig än så. Det blir något det, alltså. Så när ni känner lukten av Armani Code när Benim går bort, ni vet vad grejen är. Förstår du? You know what time it is. Jag har levt rättfärdigt trots allt. Jag berättade förut att jag blev behrensad på min väska förut. Helt otroligt, för att den vägde mer än 25 kilo. Jag vet inte ens om jag har berättat det. Jag har inte ens orkat gå in på det. Det gjorde mig så trött och så lack. Vi är på stationen nu mitt i den här guide-grejen och hämtar tillbaka sen. Och där ser det ut att vara min väska. Ja, då, det är rätt. Nu ska vi åka och dricka någonting som ska göra våran libido stark. Camel smink. Kom igen, camel smink. Det här är kriminellt. Om jag ska vända sig där, jag tror inte det här är... Men vad gör vi inte för kamelmjölk? Ja, det är ju den. Wow. Vi kommer ner här, frågan om vi kommer upp här. Vi går ner och drar den där stövar. Jag kommer kolla om vi kan rycka lite. Det är många kameler att rycka i här i alla fall, jag ser det. Här är bossen. Jag blir stressad av kameran lite, men bro, hey, jag gillar att du bara kör den då. Det där gillar jag. Vad vi ska göra nu är att försöka lista ut vilken av de här som är dräktig. Det finns folk som stöttar animal rights och sånt där, vilket jag också såklart gör, men alltså kanske inte brinner för det så. Men det finns så många som har problem med att de här kamelerna, alltså det är en kvadratmeter, de är 5-6 djur där inne. Assalamu alaikum. Kommer. Hur går det, bror? Abo? Tungt. Oj, oj, oj. Kameler, de är flummiga djur. Hey, vet ni hur god mjölken är? Vad han gör är han filtrerar mjölken först. För att jag såg att det var lite så här insekter och så. Ni såg det också. Ja. Det var lite så här. Och sen så kommer vi typ på en sån här var. Det ser ut så. Alltså, jag smakade på det innan. Walla, utan att överdriva, det var riktigt riktigt. Han är väldigt low key den här killen. Han gör inget väsen av sig. Förstår du? Han är väldigt så här. Kör på den. Väldigt tjock. Väldigt tjock. Jag blandade känslor. Jalla, nu är det dags för mig och få in. Ja, bror. Ni är bra på att klippa de här, eller hur? För typ så här. Ja. Men utan att liksom överdriva. Jag kan säga utan att överdriva. Jag är inte så mjölkfantast. Ja. Så det är inte så att komjölk betyder mycket för mig. Men det här är bättre än någon mjölk. Jag vet, du är en sån här människa som bara för att du såg processen ske så på något sätt så vinner. Nej, men du ökar smaken med 30%. Du gillar det här naturligt. Exakt, du gillar det här naturligt. Men jag är också likadan faktiskt. Bara för att jag såg det göra det blir det 30% godare. Ja, men jag fattar. Det är som kött som vi själva hade slaktat. Vi hade njutit av varenda tugga. Ja. Bye brother. Hamed. See you later. Salam alaikum. Salam. Jag tror att min nya favoritperson är den där Shuno faktiskt. Han var fett. Ja, riktigt dunderkille. Dundermjölk. Dundergrabbar runt omkring mig. Dunderdag, dunderstad, allting. Alhamdulillah, sitter riktigt fint.